En singelolycka tidigt på midsommardagen har inträffat i Surahammars kommun, och om detta ska vi nu prata med Ivan Åslund på polisen. Ivan, kan du berätta vad vet vi om det här som har hänt? Ja, vi fick in rapport i morse om en bil som hade åkt av vägen. Det var en allvarlig olycka, och när vi kommer till platsen så kan vi konstatera att det finns 3 personer i och kring den här bilen, och de är avlidna. Offren har förts till lasarett. Vi har försökt med hjälp av krim identifiera dem här, men det har inte gått, så att de är okända för oss. Tusen tack, Ivan Åslund, för att du var med oss. Ivan Åslund från polisen alltså. Ja, det handlar alltså om en olycka som inträffat i Surahammars kommun i Västmanland nu på midsommardagens morgon, strax innan 6:30. Både polis, räddningstjänst och ambulans skickades till platsen efter då att den här bilen kört in i ett stenröse. 3 personer befann sig i bilen och alla fördes till sjukhus, men deras liv gick inte att rädda. Vi nås alltså nu av uppgiften att alla 3 personer som befann sig i bilen nu har avlidit.